Har du en bok? Det är en bok. Vilken fin bok du har. En bil. En bil, ja. Det är en robot. Ja. Asså. Oj, en hund. Och det är bilen. Ja, där är bilen också, ja. God morgon vänner och välkomna till en ny dag. Det är den 24 januari. Klockan 07.50. Killarna ska alldeles strax till skolan. Jag vaknade i morse av att det typ luktade riktigt, riktigt illa här hemma. Och jag bara, men gud vad som luktar. Och det var liksom, lukten var verkligen överallt. Så jag tänkte först att jag går ut med soporna. Så jag har slängt soporna. Jag tycker fortfarande att det luktar, så jag har gått runt och luktat överallt. Jag hittar liksom ingen källa någonstans till det. Men jag funderar på om det ändå kan ha varit soporna. Ni vet, igår gjorde jag ju den här kycklingbiffarna. Och jag, fryspåsarna där kycklingarna hade varit i, la jag bara ner i soppåsen. Jag funderar på om det kan vara det som gör att det luktar. Men alltså, åh. Jag får se under dagen. Jag ska... Ja, det där ja. När jag har lämnat Melly så ska jag vädra upp liksom allt. Och se om det vädras ut. För att det är en stark lukt. Som, och jag hittar verkligen inte så här specifikt källan liksom. Vilket är otroligt irriterande. Men vi får helt enkelt se. Mammas fot. God morgon älskling. De har lampa där ja. Jag hoppas att ni mår toppen, toppen, toppen bra. Alltså igår fick jag sånt skratt. Jag höll ju på att kikna själv. För att jag hade fått kommentarer på videon från den 19 januari. Ja, titta där ja. Typ om jag pruttar i videon. Och jag bara, men gud nej, sånt klipper jag alltid bort. För att jag är sån som jag pruttar ju utan att tänka mig för. Men det, jag hade inte klippt bort det. Och det var ju inte en prutt utan det var ju en brak mök liksom. Och jag höll ju på att skratta ihjäl mig alltså. Så, och jag tänkte så här, jag bara, ja. Ni vet när man är så pass trygg i en relation. Att man bara rapar och fiser överallt. Nu är vi familj liksom. Nej, det var lite roligt. Jag fick världens godaste skratt kan jag säga. Tisdag idag. Vi behöver planera mat. Undrar om jag gjorde det igår kväll. Jag tror inte det. Men vi behöver planera mat i alla fall. Och sen tänker jag att vi ska åka iväg med grejerna till återvinningen. Som har stått i hallen nu ett bra tag. Eller jag flyttar ju runt den där jäkla kassen. Mellan kök, hall. Alltså, ja. Så den behöver vi gå till återvinningen med. Så vet jag inte riktigt. Jag behöver sitta under dagen. Behöver jag sitta och svara på massa DMs. Och vi behöver plocka undan här. Så städa här i hemmet lite grann. Det här vanliga liksom som alltid är. Och planera lite mat. Bröd behöver jag inte baka för det finns fortfarande. Förmodligen behöver jag baka det imorgon. Kan du laga mat? Kan du laga mat? Oj vad gott. Asså? Ja. Ska det vara isbitar där i? Ramlar den ur? Vad tokigt. Ja, tokigt. Oj, oj, oj. Aj. Lukten var borta när jag kom hem. Så förmodligen var det kycklingen som jag misstänkte. Jag känner ingenting av det just nu. Skönt. Mina trosor är här nere. Alltså det kändes som att det var hela brallan som hakade ner när jag gick till förskolan. Vilket tur att det inte var det. Här är högen som ska till återvinningen idag. Ska fixa det. Jag skulle dock behöva... Kolla vad jag gjort här. Tagit bort handtaget för att mellan tar sig in här. Men det var det så. Den biten har ni inte förstått ännu.
Undrar om jag har någon form av färs kvar i kylen eller frysen. För att då skulle jag kunna göra hemmagjorda tacos eller sånt där till middag. Men ja, det börjar verkligen sina nu. Jag har ju svarta, ja, ni ser ju det här. Jag orkar inte. Det är, jag har inga ursäkter, jag är bara stökig, ni vet ju. Det är rotatoy, vattenkastanjer, svarta bönor, kikärtor, bönmix, pastasås. Det är egentligen det som är här. Och sen är det massa, massa färdiga soppor. Och sen har vi även tonfisk och krossade tomater. Så frågan är om man ska göra någon form av tonfiskpasta kanske. Men jag har ingen pasta. Och så fick jag tips förra veckan att Willys hade billig potatis. Men jag tog mig liksom inte iväg. Någon mer vända. Kyckling innerfilé. Med något till middag idag. Om man gör typ kyckling innerfilé med fried rice typ. Och sötsur sås. Det tror jag kan bli riktigt, riktigt, riktigt bra. Det är svårt nu för mig att komma fram till olika maträtter. Och idag är det den 24. Jag tror inte att jag kommer kunna hålla på med matutmaningen hela februari också. Alltså, utmaningen fortsätter ju alltid. Alltså, budgetutmaningen är ju hela året. Men jag tror att jag, när februari kommer, så behöver jag börja leta efter matsvinn. För det är min nästa utmaning, att hitta matsvinnprodukter. Ja. Men det hade ju... När jag kollar på matkostnaderna nu i januari så blir jag helt så här. Det är en sån fantastisk känsla att se att jag har spenderat så väldigt lite pengar. Så det hade ju varit en dröm typ om man hade kunnat fortsätta så. Vilket jag vet är omöjligt eftersom att matkostnaderna, alltså matpriserna är dyra. Så därför tänker jag att vi kör januariveckan ut. Alltså vi kör hela januari ut och sen när februari kommer så börjar vi med jakten på matsvinn. Där jag helt enkelt ska köpa matsvinn till bra pris. Och köpa matsvinn till bra priser. Och ut efter det så... ska jag komma på middagar. Och jag har ju en hel del tankar och planer. Vi ska göra en hel del meal prep till exempel och så. Det kommer komma väldigt mycket budgetgrejer kommande tid. En av mina typ drömmar, om ni har någonting banka så är det någon i trappen. En av mina drömmar som jag har, det är ju typ att fylla den här frysboxen med meal prep så att jag alltid bara kan ta fram och tillaga till middag. Alltså slippa laga mat dagligen och slippa tänka på mat varje dag. Så en av mina drömmar eller mina mål som jag har, det är ju att fylla den frysboxen så att jag inte behöver laga mat eller ens tänka varje dag på mat, utan bara det här lagar vi, det här finns, det här lagar vi. Och då behöver man kanske se till att man har både pasta, potatis och ris alltid hemma. Just nu har jag bara ris och couscous hemma typ. Mexikansk couscous, den kommer barnen inte äta. Just nu är det bara ris som finns hemma i den, eller matveten, men det äter inte heller barnen. Och det är det här som blir lite svårt, för att jag kan ju tillaga hur mycket mat som helst egentligen. Men har man barn som inte äter det, då är det så sjukt lönlöst att laga i mängder. För att då ska det bara ta plats i frysen för att jag ska värma någon lunch. Nu har jag redan grötbrödet i ugnen som jag kan äta till lunch och till frukost i för sig. Men jag ska ta macka från det nybakade brödet igår. Och jag har lite pasta där uppe ser jag nu också. Men i alla fall...
Så då vet ni i alla fall vad som kommer komma liksom. Och jag vet att jag har lite röda linser. Och jag har lite gröna linser och sådär. Undrar om man ska göra en tomatsoppa med krossade tomater. Ja, inte idag för nu har jag det här. Men vi skulle kunna göra det någon annan dag. Ja. Jag kommer väl på lite olika saker. Mitt vetemjöl börjar sina. Det behöver jag också köpa nytt. Så att jag kan baka mer. Så det jag kommer ju behöva handla. Vilket är surt för att jag vill inte handla. Alltså jag känner verkligen att jag har blivit extremt. Jag ska inte säga snål, men budgettänkande liksom. Och är det inte ganska sjukt att jag inte har köpt ett endaste bröd det här året hittills? Jag vet att det är en kort tid som har gått. Men mitt mål är ju verkligen att inte köpa massa bröd. Och sen skulle jag bli ännu mer duktigare på att laga lite så här vegetarisk kost. Och ha mer vegetariskt som en så här stående grej här hemma. 2 dagar i veckan typ. Bara det att den vegetariska kosten måste vara... Alltså, den måste vara så icke-vegetariskt smakande typ. Alltså jag får inte smaka vegetariskt för då äter inte mina barn. Ja men typ så. Ja. Det löser sig. Men en sak som ska bli kul, det är ju att jaga rabattpriser igen. Jag tycker ju sånt är väldigt, väldigt kul. Sen kommer ju mycket fokus. Alltså jag kommer leta efter rabatt på basvaror. Sånt som tillhör basvaror. Och allt som inte tillhör basvaror så kommer jag leta efter svinn. Oj, vad jag gäspar helt igen. Jag har precis tagit bort den här. Ingen reklam. Skylten. Från min dörr. Därför att jag fick precis tips ifrån Emily från Photobake att spela in varje vecka när reklambladerna kommer. Och göra en gemensam planering typ när jag gör de videosarna. Och det tyckte jag var en skitbra idé. Sen kanske det inte alltid blir att jag fullföljer med tanke på att jag kommer jaga matsvinn. För jag har precis tagit beslutet. Jag har skrivit det på Instagram och på Facebook. Men jag har i alla fall tagit ett rejält beslut nu att budgetutmaningen som jag sa kommer vara januari och eventuellt februari bara kommer vara i januari. Och det är för att det är inte kul på det viset. Och en av sakerna jag ville med alltså den här budgetutmaningen med att rensa skafferiet, det var att det ska vara kul under processens gång. Men också utmanande och kul att testa nya saker. Och det har det verkligen varit. Men nu när jag känner liksom... Det är bönor och bönor och bönor. Och mina barn hatar bönor. Det känns så jävla värdelöst. För då kommer jag behöva stå här och laga massa olika rätter. Och jag har ingen lust att göra det. Någonting som jag upplever som förälder överlag. Inte bara man är ensamstående. Men förälder överlag. Det är att göra enkel mat som barnen uppskattar. Men inte bara testa massa nytt. Sen vet jag, som igår till exempel. När tacokycklingbiffarna som jag gjorde med kikärtor. Det blev en sån stor hit här att de åt upp allt. Och sånt är ju kul. Och jag har ju märkt att jag kan ju typ lura barnen med att lägga i bönor som mixas och sånt där. Bara det att det blir också ett arbete. Som, alltså om ni kollar på gårdagens video. Vi sitter och redigerar den nu. Och det är lite jobbigt att se i efterhand. Alltså det här kommer låta som ett lyxproblem. Jag fattar det. Men när jag står där och mosar de där förbannade kikärtorna med potatismosmosaren för att jag inte har en matmixer. Den är inte där, den står där diskad. Men ja, jag malde ju sönder en träslev för att jag har ingen matberedare. Och det är jättemånga som har skrivit med att jag köper din mat. Det är den här bakmaskinen, den som står där, den rosa. Jag köper din bakmaskin så du kan köpa en ny matmixer. Jag har faktiskt gett bort den där. Jag fick ju krockpotten ifrån Bettina och Bettina får min bakmaskin tillbaka. Annars så var det en otroligt bra idé. Och jag har ju som en grej att jag ska inte köpa någonting nytt det här året. Men det gör också att hela den här mixgrejen blir, alltså det är drygt. Och när man har PMS, alltså jag är på så fruktansvärt dåligt humör just nu. När man har PMS, då ska det vara ännu enklare. Så en matmixer hade såklart varit ypperligt i mitt fall. Lyx problem, jag vet. Men jag kanske gillar lyxproblem ibland. Men jag kommer ändå inte köpa en ny
matmixer. Mitt mål för 2023 är att inte köpa massa nya saker. Och jag står fast vid det. Men i alla fall. Ja, en jävla lång harang, Ellie. I know. Jag har i alla fall tagit beslutet att vi på söndagar sätter vi oss ner och går igenom reklambladerna senast på söndagar. Så trött på mig själv. Jag kanske behöver en till kopp kaffe. Jag har fått ett brev. Jag undrar om det är det här som är från Madde. För Madde har ju skickat ett brev till mig. Oh, alltså det är någon som har skickat blonderingsfärg till mig. Det är Pernilla. Hej Ellie, hade denna hemma och har inte tänkt använda den. Så kom och tänka på det att du inte hann handla den innan din budget 2023. Så jag hoppas den kommer till användning och... vill önska lycka till med Borka. Åh, många kramar från Pernilla som skickar med så här rumpnis. Åh, vad gulligt, tack gumman. Nu ska jag be Freddan slinga mitt hår någon dag när hon har tid. Men vad gulligt. Åh. Tack. Och det, när ska jag spara här? Det här var så gulligt, det här brevet. Ja, en produktiv dag för mig, men inte för er, så som att ni inte får se de bitarna. Men jag tror inte ni skulle tycka det var så kul att sitta och kolla på mig flera timmar när jag sitter med telefonen eller datorn. Helt ärligt. Ska du ha? 23 är första. Började igår, varför kommer reklamen idag för? Brukar ICA ha sånt att det kommer dagarna efter, eller? Rabatt på blöjor. Den kan vi klippa ut. Glassbilen. Och Max. Jag har inte ätit något sånt här på hela året. Återigen lång, kort tid, jag vet. Men ändå. 2023 liksom. Nu är jag tillbaka till att dricka svart kopp kaffe för att min Oddly Good är slut. Ja. Vi kan göra fried rice. Gud, jag har bara kollat på tv, kollat lekt med bilar. Alltså, han har suttit på mig och allt det där. Det är mysigt, men jag märker att han behöver liksom mer mammatid. Då får han det såklart. Så nu ska vi laga lite mat. Akta bilarna där du. Det här blir varmt, det här är spisen. Eller hur? Ja, det blir varmt där, ja. Ja, vi ska äta alldeles strax, ja, men vi måste först tillaga maten. Jag lägger i lite mer olja där kycklingen ska vara. Så jag tänkte bara göra en superenkel. Steker på kyckling. Jag får mig att jag sa i morse vad jag skulle göra, men jag har glömt bort. Men jag gör i alla fall fried rice med stekt kyckling. Jag bara steker på kycklingen med lite typ salt och peppar eller någonting. Och sen så serverar vi det med så här sweet chili sås. Jag tror att det blir superbra. Och de här är jättesmidigt att lägga i fried rice. Alltså tycker jag, alltså det blir goda smaker och så vidare och så vidare. Ja, ni förstår ju. Nu ska jag inte bara slänga den här, nu var det ju någon annan. Men jag ska inte slänga det här i en sopkorg eftersom att det luktar galet. Utan den ska diskas ut också. Sen ska jag till plaståtervinningen, men ni förstår vad jag menar.
Det var någon som sa att jag typ skulle ta ut och tvätta kycklingen. Vilket jag inte gör, för jag tycker att... Jag vet inte, jag sa det igår också. Just det är någonting med kyckling som jag typ inte gillar att hålla i. Jag gillar inte konsistensen utan att hålla i kyckling. Så jag gör bara helt enkelt så här. Och när den är stekt sen så kan man skära den lite mer. Så, bara steker på lite frysta grönsaker. Sen lägger jag i mitt ris och får det steka tillsammans. Sen kan man även ha i stekt ägg. Det kanske jag lägger i på sidan av eller någonting. Jätteenkelt och det är så förbaskat jäkla gott. Och det var någonstans, jag såg ett recept på det här att man ska lägga i... nu har jag till och med köpt det. Man ska lägga i lite sesamolja. Det tror jag att vi får testa den här gången faktiskt. Oj. Ja, mamma måste hacka med den här istället. Det är så här smidigt att göra har jag lärt mig. Och barnen gillar det här, jag gillar det här. Verkligen super, super, super smidigt. Förra gången jag gjorde det här så stekte jag äggen separat. Men nu har jag lärt att man inte behöver göra det. Man kan steka allting tillsammans bara. Så nu gör jag det. Inte så. Den tar jag inte. Lite salt, lite peppar bara på kycklingen. Så får den stekas klart här. Riset är färdigt. Alltså det är verkligen inget fancy utan bara... En väldigt typ mix av leftovers och alltså rester och inte rester. Mat. Banka. Man ska inte banka. Mums. Vad gott. Enkel middag. Oj. Blomma. Och bil. Bil, ja. Vad är det? Sko. Vilken mur du bygger. Alltså jag börjar få så ont i magen. Alltså mensvärk. Jag kan typ inte sätta mig i soffan. För att sätter jag mig i soffan så sätter han sig rakt på min livmoder. Och typ så här hoppar och studsar. Och ska ha den närheten. Så. Ja, jag lägger mig här istället. Och jag förstår ju nu varför jag har varit ganska låg med att filma idag. Kommer ni ihåg typ i höstas när jag sa, eller ni som följde mig i höstas. Eller i somras kanske till och med. När jag sa det typ att när jag får PMS eller precis innan mens så har jag typ ingen lust att vlogga. Det slår mig nu att nu har jag gjort i alla fall de senaste månaderna men jag blir ju... Jag blir låg precis innan mens. Och jag har inte ens städat upp i köket ännu. Jag orkar inte. Jag vet när man har så ont så man mår illa. Så är det just nu. Tuppen ska vara där, ja. Man var lite trött om till magen. Är du gullig, älskling? Är du gullig? Vänta! Fredan, ja. Nej. Hon är i skolan. Mamma. Fia. Fia. Edita. Fredan. Edita. Fredan. Och Melon sover. Edita. Lila paraply. Gung, gung, gung. Det blir storm. Och det blir storm. Och det blir storm och storm och storm. De gungar, ja. Och nej, hon är rädd. Hon är redo.
så... Jag har precis fått upp videon. Gårdagens vlogg har jag fått upp. Sen har jag suttit och nördat ner mig i det här. Alltså human design chart. Alltså ens karta över ens öde. Typ. Det ser ut så här. Det är så coolt. Och jag har nördat ner mig helt galet kan jag säga. Fy fasiken vad kul det här. Och det är så sjukt att man kan se typ svart på vitt hur man är som människa. Om man tror på sånt här. Jag tycker sånt här är otroligt spännande. Jag ska se här. Om ni går till mybodygraph.com. Det är på engelska. Mybodygraph.com. Det här är inget samarbete. Jag tycker bara själv. Alltså, tycker ni lika nördiga som jag i sånt här så skitkul. Det här är min. Så här ser min karta ut och här står det liksom om mig, det här är det som är definierat i mig, det här är mina öppna utrymmen om man säger så, och det här är så som andra människor uppfattar mig. Det här är jättespännande att gå igenom för att få en större förståelse för sig själv som person, och jag blir så här, jag bara what? Alltså, jag tycker det är så häftigt för att någonting som jag till exempel har sagt till Borka och någonting som mina vänner vet om, det är ju att jag vill föreläsa för människor om så mycket olika saker, men främst om det här med psykisk ohälsa, komma från att växa upp i en sån dysfunktionell familj som jag har växt upp i, levt ett sånt hemskt liv som jag har levt, till att verkligen älska livet, må bra. Ni som vet min historia, ni vet ju, men det här är någonting som jag verkligen skulle vilja föreläsa om, samtidigt som jag vill utbilda mig själv och kunna och lära mig ännu mer så att jag kan skriva böcker som ska hjälpa människor. Och, alltså jag, och sen har jag redan min första bok där, men jag har verkligen sagt till dem jag känner och till Borka och vänner och så vidare och så vidare att jag verkligen vill föreläsa, jag vill bli författare och såna bitar. Och så läser man det här och så bara står det att det är exakt typ det mitt öde är, och jag bara så alltså, det är så häftigt att se. Så om du är lika nördig som mig och gillar sånt här och får reda på mer, så mybodygraph.com heter den. Men hörni, jag ska typ gå och lägga mig snart. Jag ska ladda upp dagens vlogg som känns som att det är typ ingenting. Men våra dagar är ju inte alltid någonting. Det händer inte alltid saker hos oss heller. Det är en vloggmånad trots allt och vi har ätit mat och jag har jobbat och... Jag har min härliga mensvärk och min PMS. Men ja, tusen tack för att du har kollat idag. Och det ska bli så spännande med det här kommande budgetkonceptet nu. Nu jag har liksom bestämt mig för att nu ska vi börja från med februari. Då ska vi göra om budgeten. Och jag har inte satt någon budget för februari. Jag vet inte om jag ska lägga liksom 4000 för hela månaden. För 4000 för en månad är ju inte jättemycket. Eller om jag liksom under februari ska pressa ner den till 2000 eller 3000. Alltså 500 per vecka. Eller höja den till 3000 i alla fall. Och då inkluderas det ju även med blöjor och ersättningar och sånt där. Så jag funderar lite grann på det här mer. Men det ska bli så kul att göra meal prep. Planera mer med er. Visa upp mer. Massa olika saker inom budget. Där jag liksom har mera grund att stå på istället för bara bönor, linser och sånt där. Och ni kanske gillar bönor, linser och den biten. Och jag håller på att lära mig det också. Men mina barn gillar inte det. Och det är inte kul att experimentera för mycket. Om de inte gillar det i alla fall så blir det blir tufft. Och meningen med den här utmaningen var inte att det skulle bli tråkigt, stressfullt, tufft på så vis. Det ska vara kul och det ska vara utmanande såklart. Och jag ska lära mig och jag har lärt mig jättemycket. Men februari ändrar vi lite grann konceptet i det här. Och hela budgetåret fortsätter ju fortfarande. Jag ska inte köpa läsk, säger jag som sitter här och dricker Coca-Cola Zero. Men den här har ju min son köpt till mig. Och det är verkligen så. Ni behöver inte tro på det, men Victor har köpt den här till mig. Men jag ska inte köpa läsk. Jag ska inte köpa saker till alltså, nya grejer. Det ska vara second hand. Och målet är ju att spara så mycket som möjligt det här året. Och med tanke på hur mycket jag redan sparat i januari så är jag chockad över hur mycket jag har spenderat innan utan att vara så sjukt jävla... Jag har varit så sjukt okonsekvent eller omedveten, ansvarslös. Jag tog upp det här igår, men whatever.
Det är nya tag, en ny medvetenhet som kommer in och så jobbar vi ut efter det. Okej, hörni, tack för att ni har kollat idag. Vi ses imorgon igen. Och gillar du konceptet eller ser fram emot budget som fortsätter sen med mycket budgetplaneringar, mer så här specifikt, det här kostar det här och så vidare. Prenumerera gärna på kanalen och tryck på ringklockan så får du notifikationer. Och jag kommer komma igång med det här ganska snart. Det är en vecka kvar på januari. Sen börjar vi med det nya. Så vi ses i alla fall imorgon. Puss och kram. Hej!